Vi kommer nu fortsätta att diskutera någonting som kallas för Rayleigh-Schrödinger störningsteori. Men innan vi gör det så kommer vi införa en notation som är väldigt användbar och som används mycket. Den så kallade bracket-notationen eller bracket-notationerna. Fysiker tycker om att använda en kompakt notation och har därför introducerat denna. Och det baseras då på hakparenteser som på engelska kallas för brackets. Vi delar faktiskt upp och kallar den ena halvan, den första här till vänster för en bra och den andra till höger här för ket. I den här notationen så får följande uttryck den här meningen att det är en integral. Vi ser här till exempel att för vågfunktionen här på vänster sida så tar vi inte och explicit stoppar in att det är komplex konjugat. Utan implicit så får en bra notation så här betydelsen utav att det är en komplex konjugat utav en vågfunktion. Medan ket-sidan att det är den normala vågfunktionen. Var för sig så har de endast den här betydelsen att de representerar de respektive vågfunktionerna. Medan tillsammans, som uttrycket här uppe, som är det som menas, integralen. Och vi kommer fortsättningsvis använda den här notationen, men de kommer dyka upp alldeles strax. Nu ska vi titta på något som heter Rayleigh-Schrödingers störningsteori. I störningsteori försöker vi uttrycka lösningen till ett komplicerat problem med lösningar som vi redan funnit för enklare problem. Ifall skillnaden är liten mellan de här problemen, det komplicerade och det enklare, så kanske det här kan vara ett praktiskt och noggrant sätt att hitta approximationer till vågfunktioner. Låt oss konkretisera det hela. Anta att vi känner lösningarna till Schrödinger-ekvationen för det här systemet där vi har en given Hamilton-operator som vi kallar för H0. Men i själva verket så vi vill lösa problem som är utav den här typen. Vi kan göra en association mellan den ursprungliga Hamilton-operatorn för det enklare systemet och den för det mer komplicerade systemet genom att skriva den senare på följande sätt. Som en kombination utav den ursprungliga H0 plus en störning. I det här fallet här nere för det komplicerade systemet så sätter vi lambda till 0. Lambda är en störningsparameter som vi introducerar. Och genom att skifta värdet på lambda från 0 till 1 så går vi från kontinuerligt att vår Hamilton-operator eller den ursprungliga Hamilton-operatorn till när lambda är lika med 1. Att det är Hamilton-operatorn för det mer komplicerade problemet. V här brukar kallas en störningspotential, men är inte tvunget en potentialfunktion i den vanliga meningen när vi till exempel tittar på till exempel potentialen mellan laddade partiklar. Vi fortsätter och skriver energin för det störda systemet, för systemet med den mer komplicerade Hamilton-operatorn i termer utav en expansion där vi lägger till en korrektion både till energin samtidigt som vi gör en korrektion till vågfunktionen som beskrivs för den mer komplicerade Hamilton-operatorn. Vi kan alternativt uttrycka den här korrektionen, de här två deltatermerna, i termer utav en Taylor-expansion som är uttryckt i ordningar utav beroende som energin och vågfunktionen har på störningsparametern lambda.
I expansionen som vi hade skrivit på tidigare sida så hade vi infört de förenklade termerna. Den här för energin och den här för vågfunktionen. Som egentligen är de naturliga termerna som dyker upp i en vanlig Taylor-expansion. De här båda termerna brukar vi benämna som Cotes-ordningens korrektioner till antingen energin eller vågfunktionen. Det är normalt att när man håller på med Taylor-expansioner som egentligen fortsätter till oändlig ordning, att man truncerar dessa. Och det kommer vi göra fortsättningsvis. Men att förenkla för oss så kommer vi införa några restriktioner. Den första är följande ortonormalitet. Där vi säger att en korrektion till en vågfunktion, här är det mte ordningens korrektion till den mte vågfunktionen, att den måste vara ortogonal med den ursprungliga vågfunktionen. Samtidigt så inför vi en typ av normaliseringskrav och det vill säga att överskjutningen eller överlappet mellan den ursprungliga vågfunktionen för det mte tillståndet och den exakta vågfunktionen för det mte tillståndet med den mer komplicerade Hamilton-operatorn, att det här måste vara lika med 1. Det här kommer innebära mycket förenklingar för oss när vi går vidare. Det här normaliseringskravet kallas intermediär normalisering.